Livrätt. Vad heter du? Olga. Du kommer från Ryssland, va? Hur var din barndom? Varför det? Jag var ingen rysk maffia. När blev du rysk maffia? När jag var 5. Men då var du väl barn? Nej. Men när blev du vuxen då? När jag var 5. Varför tittar du runt? Spioner. Okej. Har du någon gång varit något tufft i ditt liv? Vad har hänt? Rysk maffia. Något annat än rysk maffia? Rysk maffia. Var bor du? I Ryssland. Har du familj? Nej. Varför inte? Jag är rysk maffia. Är det förbjudet att ha familj då? Känner du, har du många vänner? Bara ryska maffia. Vad gör ni på helgerna? Eriska maffior. Det finns ingenting, någon hemlighet du vill dela med oss? Okej. Okay.